någonting har hänt. Ingenting är längre som det har varit. En sak kommer du att känna igen. Namnet. Välkommen till nya TV6 som nu har blivit 2 helt nya kanaler. TV6 Nature World och TV6 Action World. Med dessa kanaler får du ett programutbud som sträcker sig till allt från actionfilmer till naturfilmer. Vi visar långfilmer, dokumentärer och stora sportevenemang. Det enda vi kan garantera dig är att du aldrig någonsin kommer att få se reklam. Med TV6 Nature World reser du till jordens alla hörn. Du får uppleva 3 timmar varje dag av spännande dokumentärer gjorda av världens bästa dokumentärfilmare. TV6 Action World, kanalen för dig som gillar film. Dessutom reportage från inspelningarna av alla de stora filmerna, intervjuer med regissörerna och skådespelarna. På TV6 Action World får du också möjligheten att följa fotboll i världsklass, golftävlingar och andra stora sportevenemang. Och på fredagskvällarna visar vi erotiska filmer från Playboy TV. TV6 Action World och TV6 Nature World, 2 helt nya kanaler som ger dig ett utbud som är så omfattande att det inte ger något utrymme för reklam. Välkommen till nya TV6.